Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio. Sometimes it hits me completely when I get high. Sometimes you get me completely, you got me. I din personlighet att bara lämna den vid slutet av sommaren, känner jag. Så elak hon är. Nej, men de ringde och bad oss göra en version och då kände vi som att ja, det är ändå lite softare grej än så här Coca-Cola, så att vi prövar ju en version. Vi började. Ja, men du vet så här. Utan där vill du ha en riktig snorlobba istället. Nej, usch. Oh, vad tror du? Oh, vad, vad ska du göra där nu? Svälja ner med lite te. Det finns en kille på gymmet som brukar vilja att jag ska följa med in och tappa tvålen efter träningspassen. Jag har aldrig nappat än. Why don't you get in my bed? Va? Då är klockan 7 och så blir hon 7:30. Ja, det blir. Sen blir hon 8. Ja. Sen blir hon 8:30. Sen blir hon 9. Sen blir hon 9:30. Nej, det ska vi nog inte testa. Do it. Jo. Vad gör ni nu då? Släcker ni ner ljuset? Och du stoppar, kan du stoppa in den i näsan? Det här är så väldigt... De vill ju se om det blir ljus kring ditt huvud. Ja, men sluta! Sen blir hon 10. Vad var det? Sen blir hon 10:30, sen blir hon 11. Och sen blir hon... Blir den 11:30 kanske? Nej, jag tror att sen blir den 13:30 tror jag. Och sen blir klockan 17:30. Lyssna på led och iden, blekna med tiden. Perfekten blir stunden, löser upp som Panodilen. Typa medicinen, jag fick utskriven. Recepelen, kanske tog det för given. Gissar den vi möttes någon gång på förfester. Över cigaretter, under köksfläkten. Ni skulle säga narkoman, jag skulle säga lagom. Ett, han har inte gjort det. Två, han vet inte ens om det finns i Sverige. Och det gick inte när de skulle göra det. Och det gick inte när de skulle göra det. Alltså händer det bara i Ryssland! Nej, jag vet inte det och det är jag glad över. För men jag du tänker, äter ju det. Ja, men det är någon lirare som har ollat semlan, men då får jag leva med det. I'm walking down this road of mine, this road that I go. Ett, två, so am I. For thinking that we could be something for real. Woo! Kommer det musik till dig när du springer? Kommer det så här hooks och låt? Nej, men däremot fick jag hallucinationer. Fick du det? Man springer med en partner. Jag bara, dude, det här berget rör på sig. Man fick delirium typ. Hon bara, do you remember 24-tan? That makes you go, va? That makes you go, va? That makes you go, va? Va? Man kan spela lite grann, men sen kan man ju också dricka kaffe. Det kom en alv och knackade på min dörr för några dagar sedan. Jaha. Menar du allvar nu? Ja. Menar du allvar? Du tar inte Björkens kommentarer. Allvar, så kan du svälja det där. Du ska inte snacka svälja med mig. Då har jag frågor som jag skulle kunna ställa. Kan vara en lång lista här. Oj. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.